Lan! Jag råkade... Hög jävel! Så. Jorre, Per! Men! Jag hatar det här spelet alltså. Du ska spela lite emulator. Gå ut mig, horunge! Med lite damp på Skype också. Bilarna åker emot mig! Noll! Fan. Ofta jag tappar den bilen! En gång till jag dödar dig, fattar du det? Jag kör upp ny, jag pallar inte! Jag fattar inte. Avinstallera jävla skiten. Om jag får en backup call, aj vad fan det fick! Om min bil sprängs, fy fan vad jag får dumt. Jag var i mål! Och så sprängs den. My mother got me tested. Jag kör ett sista race, kommer jag inte etta på den här, de kommer inte snurra sig själva. Vänta, grungar! Helt seriöst alltså, jag vill bara lyssna på... And the beat goes boom, boom, boom. Åh, käll och gå och döda dem nu alltså. Michael Jackson! Jag ska inte vara sist, bögjävel! Jag vill bara ta tjack så jag inte kan stå upp och lyssna på Michael, Michael Jackson! Michael Jackson! Och han vill kan tydligen köra om mig! Asså! Backa biljävlar! Ge mig lite rum! Andrum pan! Okej, det är hittarna där va, horung jag lämnar. Det är det spel nu. Kan vi spela något annat eller? Ja, jag ska bara... Nej men vad fan! Bög! Aj. Fan, jag pallar inte. Jävla turkspel. Jävlar vad du kan underhålla alltså. Jag har typ 5 klipp jag skulle ha du. Ah, jag körde in i väggen, fitta, vad ska du göra nu? Are you sure you want to quit? Jag klarade första bossen! Käften! Wee! Jävla tappade negerspel! Pfff! Undra om jag ska övergå? Kan de byta låt? Vad är för psykopatmusik alltså? Boost, okej. Okay. Tack. Aj, som fan. En biljävel flyttar på det taxi. Om någon ringer på min mobil nu alltså, då kommer jag fan på den. Stopp. Jag tror jag fick ett sms eller något. Vad bök. Åh nej, det flygande böcker! Oh my god! Vad snyggt! Jävla hård. NEJ! Vad fan! Asså jag var ju slut igen då. Vilket jävla spel. Jag dör. Ja? Nöpp. En gång till. Sista gången då. Doktor, fitta ska du få smaka bort. Alltså det kan ju inte vara bottar man kör mot, de är fan värsta. Åh, kolla lilla flickan. Ja, nej, det är inga bottar. What det är the random, fuck? LOL! Flickan blir av med sitt huvud! Lilla flickor! Varför är banorna så långa? Den lilla flickan dödar mig. Din mamma ska suga av mig ikväll, håll käften. Säg inte sånt din mamma ska göra. If... Kör in i väggen, Blizzard! Vad fan? Blizzard. Jag pausar ljuden en sek. Jag ska lyssna på klippen. Jag ser inte att det. Jag lämnar om du gör det. Jag måste kolla så att det blir bra så vi kan ladda upp det. Det är lugnt, jag fattar. Gör det då, för fan! Helvete! Din mamma ser så skit, kom hit då, för fan. Jävlar. Kolla, flickan är så jävla lugn. Helt plötsligt bara blir hon helt jävla poltergeist. Nej, så lämnar jag! Ja, jag lämnar. Fittgrann på PC, jag ska ringa nu. Nej, jag ser. Jag
car repaired. Kan jag gå till... Var det från en bil nu? Räcker det inte sådär ibland. Så de tror att man kan komma sådär långt då? Nej, jag pallar inte det här alltså. Jag får psykot.